Luften känns mer klar. Det anas strukturer av ljus. Inte så långt borta som vi Horisonterna närmare än vad många tror skulle man kunna ha lite fräck och säga där. Ja, det blåser snålt om öronen. Mm. Det gör ju det på sina håll, ja, dock inte här. Men ja, den här luvan, ja den där svansen. Ja, de bakom öronen. Jag vet inte. Konstigt. Det här är ett folkbildningsprojekt. Mm. Det verkar som att planeringen av optiken är ännu mer vittgående än vad vi hade tänkt oss. Faktiskt. Ja. Konstigt. Det är piglördag, kära ni. Det är alltså onsdag. Det är onsdagen den... Jag läste nästan fel. Alltså, kan den redan vara slut den månaden? 29 november. 2023. Ja... Mm. Klart det är december. Ja, vad blir. va? Det är i alla fall onsdag. Och det är dags för ett onsdags... Ja, som det kan bli, som det kan bli. Ja, det ljugs. Det är lögn och förbannad dikt parti och minut, från topp till botten. Det är systemets grundval. Människor ska jag inte förstå. De inneboende funktionerna i systemet, de är faktiskt där för att hålla varandra på plats, precis som om det vore maktdelning nästan, fast det är ju inte det, utan det är maktkoncentration det handlar om. Märkligt. Men vi har ju folksuveränitetsprincipen, men den verkar inte ha lett till några stora landvinningar när det gäller folkbildningen i vart fall. Det har ju faktiskt Sverige pysslat med evighet i folkbildningen, konstigt. Men den, och ändå så verkar det vara så otroligt illa att Sverige är kärnan i den djupa staten. Vem tror ni har kontrollerat folkbildningen? Jag vet inte faktiskt, men Arbetarnas bildningsförbund är skäligen delmisstänkta i alla fall. Mm. Mm. Konstigt. Eller kanske inte. Som alltid, det allra, allra största och tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i samhället, runt omkring oss. Och som alltid tack för gåvor på Swish och Patreon för att ni fördjupade er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Och jag vet inte om man behöver förtydliga det här med konvergens riktigt så där. Det är jag inte så säker på längre faktiskt. Det känns nästan lite som att det är givet och jag tror att de flesta numera på något vis, äh, ja, Förr sa man ju gnugga geniknölarna, vad menar man då? Igen? Slog det med just. Ja, är det Är det käkmusklerna då som är geniknölarna här? Då? Vad menar man? Eller det att man håller på att få ett horn där någonstans? Ja, jag vet inte, jag känner någon liksom utväxt. Det kan vara ett horn på gång. då. Ja. det verkar ju som har horn. De verkar ju Hör hemma söderut. Vet inte. Fast det är klart, det är ju så i det här systemet naturligtvis. Att alla jävlar är här och oh, helvetet är det tomt. Vill jag på säga men ja. Oh. Ja, rejäl skattesmäll för konsultfirman från Nya Karolinska. Det blev ju en jättebra affär det här. Och 19 på konsultföretaget Boston Consulting Group, Stockholms kontor. Och åker på en skattesmäll. Ja, det där var ju konstigt gäng det där. Boston Consulting Group. Ja. De fanns väl där på Handgatan, vill jag minnas förr i tiden i alla fall. Mm. De kanske känner till någonting av Fortum. Mm. Boston Consulting verkar ju närmast eh, ja, symbiotiskt kopplade till eh, Offentlig förvaltning. Ja, det är flera hundra miljoner kronor som man upptaxeras med enligt Dagens Industri. Och mest av allt upptax upptaxeras konsulten som höll den kritiserade omorganisationen av sjukhuset Nya Karolinska. Är det inte för märkligt som det kan bli? Va? Det verkar ju som... Vad hette de där det var väl någon jäv där här för mig, eller kommer kom jag ihåg fel alltså? Eh, Svinonius, eller heter det inte så? Svenonius var jag ja. Det var hon med, eller Svinonius. Ja, just det. Ja. Och, och Svinonius har en man då. Ja. Var han finansborgare eller hur var det? Tvär, jag vet inte. Det var ju väldigt märkliga turer kring det där, men det blev ju liksom ingenting fast det var så jätte, jätte uppenbart Varför vart det inte det tro? Och sen kommer man ju osökt att tänka på den där. Vad hette den? Turist. Någonting föreningen. Mm. Man kanske kan ta en googling på dem där. En sväng om liksom sådär. Kan ju vara trevligt så här i snötider. Andreas Karling ja, han tycker som Alexander Solzhenitsyn där att eh, vi vet att de ljuger. De vet att det de de ljuger och de vet att vi vet att det ljuger och vi vet att de vet att vi vet att det ljuger. Men det ljuger fortfarande ändå alltså. Ja. Och möjligtvis kan ju det få som konsekvens att när någonting bryter nu, för de flesta vet ju de här grejerna. Så de kanske funderar, kanske, fast de vet att vi vet att de vet så fortsätter de. Det innebär ju att det är ett brott i det här nu, det, det kan ju bli oerhörda konsekvenser. Fall, bara lite grann rinner över någonstans kan det dra med sig hela jävla dammen. Det är ju konstigt. Mm. Ja. Det går ju så fint med ekonomin också. Ja, det händer ju massa konstiga saker. En eh, federal domare i Texas har beordrat FBI att eh, tillhandahålla uppgifter och information om Seth Rich och hans eh, personliga dator. Och hans arbetsdator, dvd och ja, tape drive. Ja, inom 14 dagar. Ja, det där var ju ett problem var det inte det? Det blir ju ett oerhört problem för DNC alltså. Ja nationella demokratiska organisationen. Mm. Ja, Det var hon Donna Brasil också, va, tror jag. Och sen den här andra som också Tappar bort sin dator. Ja. Massa sådana här grejer. Och sett Rich där. Och det var något uh, 30 en gäng där eller sånt där. Mm. Det var ju det. Var också konstigt. Och kopplingarna till Julian Assange. Mm. Då kommer vi in på Sverige. Marianne Ny, det svenska rättssystemet. Thomas Bodström, Claes Borgström, Anna Ardin. Mm. Broderskapsrörelsen. Mm. Konstigt, konstigt, konstigt. Och om man tittar över tid idag så verkar det ju som att det mesta av det här verkar ju ändå stageat så att säga, i iscensatt. Mm. För att märka ut och kunna mäta av Dokumentera. Mm. verkar ju vara så helt enkelt. Det har hållit på jättelänge helt enkelt. Vilka projekt! Det hade vi inte klarat av utan de där datorerna. Det är helt säkert. Och om grunden är fel så blir det ju följdfel. Varför är den amerikanska konstitutionen unik? Det här med... Det börjar ju med yttrandefriheten. Ja, ah. man måste helt enkelt tåla vad folk säger och den som tar till våld får skylla sig själv. Det är, våldet är straffbart alltså. I den meningen. Mm. Kanske använder man antisemitismen som optiskt verktyg eller exempel för att påvisa så fort någon utför eller ja, kritiserar med ord. Då kommer de där grejerna. Ja. De här begreppen som är jättekonstig. Hata hatarna. Och, ja, va? Ja. Är det självhat man menar då? Eller hur fan tänker man då liksom? Eller är det någon som ska döma av att, någon speciell sorts hat kanske. Mm. Jag reagerar inte så mycket egentligen på när de började klistra på med de där äh, begreppen Expo. Mm. Mm. Jag tänkte i mitt stilla sinne att ja, då får vi väl ta begreppen också då. Om det ska gå på det viset. för sådant läder sådant smörja hava. Mm. Ja, konstigt faktiskt. Och I Svenska Dagbladet idag. Ja. I, i takt med att begreppet mänskliga rättigheter kommer att segla fram som en av vår tids främsta trosatser vi alla hört här, så har ett annat centralt begrepp, medborgarskap, kommit att förlora i status. Detta hänger ihop med en kritik av nationalstat och nationalism som länge varit ett framträdande mantra. Ja, det kan man väl säga, men det är väl på ganska goda grunder, för det är ju ett jävla struntbegrepp som ingen vet var det börjar och slutar och som skapades ja, lustigt nog på den tiden Stockholmsbyråkratin stod på sin absoluta topp när det gäller öppen makt i alla fall. Från höger till vänster har man torgfört visioner av såväl ett globalt marknadssamhälle som alternativt en postnationell ordning där Internationalens röda flagga ersätts med drömmar om gränslös solidaritet. Ja, hur man kommer på idén om solidaritet när handel bygger på vinstmaximering till att börja dagen med alltså. Mm. Det är väldigt få människor som bedriver handel för att förlora på det, det är i alla fall säkert. Ja. Och allmännytta och egennytta är ju inte riktigt samma sak trots allt. Men strunt i detaljerna här alltså. Detta har gällt inte minst Sverige, där nedgraderingen av medborgarskapet kanske har varit speciellt märkbar, inte minst jämfört med våra traditionella nordiska grannländer. Men möjligen står vi idag inför medborgarskapets renässans, mot bakgrund av kriget i Ukraina, Sveriges NATO-ansökan och behovet att renovera, höll jag på att säga, men reformera en misslyckad integrationspolitik, har frågor om medborgarskapets betydelse återkommit. Efter år av en ideologisk betoning av mångkultur som normativt ideal, där assimilering och föreställningar om svensk kultur ofta setts som suspekta, anfäktade av nationell chauvinism och främlingsfientlighet, tycks den politiska vinden har vänt. <laughs> jag ska avslutningsvis återkomma till den samtida situationen men låt oss först ha en idéhistorisk resa det finns vissa poänger med det här faktiskt. För det här kan vara ansatsen till ett pedagogiskt grepp och jag ska föregripa artikelinnehållet genom att och, och för det redan nu. Ja det är väl rimligt att man kan kommunicera sin omgivning i ett samhälle. Det, det får vi nog se som en rätt så viktig grej. Och, och, men och sen ska man väl ha då så att säga en viss bildning som man förstår. Alltså grundläggande samhällsfunktioner och, och så vidare. Så vidare. Ja, så, ja. Men det, det är lite sådär si och så med även hos den svenska urbefolkningen, om vi ska, eller vad vi ska nu kalla den för. Och, och en sak vill i alla fall säkert, det borde gälla lika för alla. Att vi har en, ett gäng Ja, så att säga migrant eller migra... Ja, som har immigrerat hit och alltså. Som begriper systemet och förstår systemet. Och så har vi en skock svenskar som inte fattar ett skit och blir sura för om inget fattar. Det är väl inte så lyckat kanske. Så De flesta svenskar skulle ju tycka det var bra att man ställde krav på migranter, men då måste man nog kanske ställa krav på alla, för det är som sagt ingen bra idé att ha uh, Intressant. Tänk om någon kommer på det här. Vi får se. Ja, det moderna medborgarbegreppet har tre centrala dimensioner. Först har vi idén om den aktiva och dygde medborgaren som inte bara ser till eget intresse utan även till samhällets väl. Mm, men det gäller ju att förstå det där med enskild nytta och allmännytta. För det andra finns ett knippe juridiska, politiska och sociala rättigheter, likhet inför lagen. Rösträtt, tillgång till skola och sjukvård med mera. Ja, det här med röstandet och utbildningen och den fantastiska sjukvården. Ja. Och, och för det tredje då med Svenonius och så gänget då. Och för det tredje en uppfattning om medborgarskap som nationell identitet knuten till kultur, språk, flaggor, pass, rätt att bo och arbeta i ett visst land, plikt att göra militärtjänst och så vidare. Ja, det beror ju på vad man har för grundläggande eller grundsats till det här, den här statsbildningen och det här med att ha en gammal penningmonarki alltså. Det verkar så sällsynt omodernt att det, ja, det verkar jättekonstigt faktiskt, tycker jag nog. Ja. Jag inte fan alltså, jag måste gnugga lite så här. Ja, och dra ner lite. Så. Ja. Jättemärkligt. Ja. Faktiskt. Mm. Det där är jättekonstigt. De här tre elementen befinner sig stundtals i spänning med varandra. Man kan tala om olika grader av täthet i medborgarbegreppet. Med täthet menar jag de krav som ställs på att identifiera det med det kollektiva viet. Men ligger inte det på individen? Vem är det som bestämmer om man vill identifiera sig? Jag har under många år känt att det finns en överväldigande mängd med människor i det här landet som inte jag identifierar mig med i någon större utsträckning i vart fall. Och jag har en allt mindre lust att göra efterhand som tiden går också. Jag vill gärna kunna identifiera sig men det är helt omöjligt. Vi ser på tillvaron på väldigt olika sätt alltså. Ja. Jag vet inte. Jag tycker deras verklighetsbedömning är så bristande att jag har svårt att uh, få någon större identif identifieringslust faktiskt. Sådär, alltså. Ja. Det är ju väldigt konstigt alltså. Mm. Ja, speciellt om betoningen ligger på en homogen kulturell eller snäv etnisk identitet. Homogen, kulturell, snäv, etnisk. Ja, nu måste vi se. den här kulturella, alltså det, det är kultur, det är ju historien som vi berättar för oss själva om oss själva. Så, så jag vet inte, vem är det som bestämmer vad vi ska berätta då? då? Finns det någon möjlighet att påverka det genom utbildningar och media och sådana grejer? Jaha. Mm. Det kanske det gör. Det kanske gör det. Snäv etnisk. Det är etnisk. Det är etno. Mm. Det har någonting med när man anser att man tillhör någonting. Det är också en sån här grej. En subjektiv värdering. Alltså. En känslogrundande värdering hos individen som ligger till grund för det där. Det är också konstigt. Det tunnare medborgarskapsidealet skapar en motsatt problematik. Det öppnar och mindre uteslutande men riskerar att sakna grund för en känsla av gemenskap som är en förutsättning för en långsiktigt hållbar solidaritetspolitik oavsett... Eh, ja, det, om det gäller ska det nog stå här. Det gäller välfärd eller försvar. Man kan väl säga så här att det, vi har ju såklart redan kommit fram till att det är en jävla ordsallad, men det, det må ju vara så att det ska vara tydligt att det är en jävla ordsallad också. Så folk faktiskt börjar reflektera över det här. Jag tror att det är en poäng man inte ska helt förkasta som möjlig alltså. Nej, faktiskt alltså. Ja. ja, den här gemensamma känslan, känslan av gemenskap som är en förutsättning för en långsiktig hållbar solidaritet. Man, man kan väl säga så här att verkligheten som grund för den gemensamma beskrivningen är, är en bra grej att utgå ifrån och långsiktig hållbar utveckling, långsiktig, hållbar utveckling för samhället är också en bra grej att tänka Men den här känslan av gemenskap. Vänta nu, om vi tar lite så här tankar så där, alltså. Det är liksom tillhöra. Sen är det kontroll. Och sen är det samhörighet. Alltså den kollektiva tanken, den genomsnittliga tanken i samhället. Det kan man säga, den har lett oss dit vi är och jag tror, tror inte vi ska föra det till torgs i någon nämnvärd utsträckning. Det verkar inte någon bra just nu. Det tror jag inte, men det kan ju å andra sidan bli så oändligt mycket bättre då. Det ska vi inte heller glömma bort och den chansen ska vi alltså inte försitta. Det hoppas jag att alla förstår nu. Ja, det här medför i alla fall att vi står inför ett fundamentalt val. Å ena sidan en demokrati med aktiva gemenskapssträvande medborgare som stänger ut dem som inte fyller stränga krav på kollektiv identifikation och aktiv politisk medverkan. Å den andra sidan en politisk ordning som ställer minimala krav på medborgarna, men istället erbjuder eh, en lägre inträdeströskel. Ja, det här med att inte förstå någonting, det är ju klart att då är ju det där med kultur, det spelar ju ingen roll. Då behöver vi inte ha någon kultur i så fall och alla är ju bara Ja, jag vet inte om det är så bra. Jag tror man ska försöka eh, odla de goda sidorna, de goda egenskaperna hos människor och kanske försöka motverka dominansen av de primitiva känslorna. Men vad vet jag alltså? Av födsel och ohejdad vana kan jag tala om att, eh, ja, det inpräntades ganska så ordentligt, vilket som var att föredra. Ja... Och... Eh, mm. Denna inneboende spänning har sina rötter i medborgarskapets långa och motsägelsefulla historia. Det är en av de äldsta politiska institutionerna i europeiskt tänkande och liv. En viss form av medborgarskap är förknippad med framväxten av den moderna nationalstaten. Denna förnämliga skapelse, lägger jag till där. Men idén och praktiken har rötter som går tillbaka till, de klass, till det klassiska Grekland. För grekerna var medborgarskapet grundläggande, inte bara för republikens väl. Men vänta nu, demokrati och republik, och, men det är någonting annat va? än vad vi har, det är det nog. Ja. Mm, med yttrandefriheten, vi har ju massor med regler. <hållt> Tänk vad konstigt. Ja, ju mer upplyst och medveten med befolkning man har, desto tunnare lagbok behöver man. Konstigt. Och om när alla människor är fullkomliga och vi har blivit Gud tillsammans allihopa, då behöver vi inga rättesnören. Alla kan nämligen allting som behöver kunnas. Men som sagt, det, det är inte på den här sina jul alltså. Det är det inte. Och jag tror att det är vägen dit vi får sikta på istället. Hur långt vi själva räcker fram. Ja, det är som man säger c'est la mm. Jaha och eh, som sagt. Eh, ja, för grekerna var så alltså medborgarskapet en grundläggande inte bara för republikens väl och vi, utan även för förståelsen vad det innebär att vara en person. Medborgarskapet förknippades därför med vishet, jag tror är visdom kanske, men eh, eller kanske vishet då kan det heta också. E, dygd, hängivenhet Eh, gentemot polis egenskaper och kännetecknade enbart den som uppnått en hög nivå av personlighetsutveckling. Och det må ju ha varit fallet en gång i tiden och det, i, idag kanske man ska vara lite spetsigare i eh, ja, analysen av självbilden eh, ändå alltså. Denna differentierade hierarkiska och småskaliga föreställning om medborgarskap fick sin fortsättning i de italienska stadsstaterna, speciellt i Florens, var det inte där det fanns bankirer? som tidvis hade en fri författning och ett dynamiskt politiskt liv. Till medborgarhumanisterna hör Machiavelli, som med sin republikanska aktivism betonade medborgarnas beredskap att ställa upp för res publica, den offentliga saken, om så krävdes med vapen i hand. Det kan man kanske tänka på också här. Mm, att det måste finnas ett försvar av det där på något vis, ungefär som kanske i USA. Jag vet inte. Detta var också en humanistisk tradition som kom att påverka den amerikanska liberal arts idén där just allmänbildning var ett lika centralt mål som den mer specialiserade instrumentella utbildningen av blivande läkare, advokater, affärsmän och så vidare. En tradition som idag står under akut hot i USA, just i det ögonblicket då demokratin är i kris och behovet av bildade aktiva medborgare är som störst. Det stämmer ju det där sista. Behovet av bildade och aktiva medborgare är som störst nu. Mm. Det är det. Men det har aldrig varit bättre heller än nu. Nej. Och det säger lite om vilken ställning man har tagit i den här artikeln, i världsladdningen. Men som sagt, syftet bakom den ställningen då? Mm. Ja, det återstår väl kanske. Sett ur den klassiska traditionens perspektiv är den form av medborgarskap som blivit typiskt för den europeiska nationalstaten emellertid tämligen påver. En förklaring att det moderna medborgarskapet inte främst har sina rötter i den antika traditionen utan i dess dödgrävare, den absoluta staten. Ja, det är ju så. Vi kan ju inte gärna ha mer frihet än vad vi klarar av att ta ansvar för. För då kommer det ovillkorligen gå ut över en massa andra människor. Det går inte liksom att det är därför vi inte ger små barn skarpladdade vapen att leka med. Alltså. Likt undersåten framstår den moderna medborgaren som passiv jämfört med antikens ideal. När den franska revolutionen, den var ju kapad så det räcker för de som inte har förstått det, det svepte undan. Det gamla feodalsamhället blev visserligen den moderna medborgaren formellt delaktig i folket och nationens suveränitet. Men som Rousseau beskriver det i Om Samhällsfördraget. Medborgaren är alltid en undersåte. Som delaktig i den suveräna makten skapar medborgaren lagen, men i det dagliga livet är medborgaren underställd detsamma. Ja, och som sagt. All offentlig makt utgår ju från folket. Konsekvensen var ett uttunnat medborgarskap en passiv medborgare som röstar då och då och som ser medborgarskapet som en form av identitet. Ja, som medlemskap i den nationella gemenskapen, men som framförallt förknippar nationalstaten med rättigheter snarare än plikter och ansvar. Staten som föga mer än ett stort försäkringsbolag finansierat via skattsedeln och det var väl inte fel ändå kan man ju inte säga. I modern tid måste man emellertid skilja, skilja den amerikanska och europeiska utvecklingen. Mm, man måste nog det. I USA växte en politisk kultur fram som utgör en besynlig blandning av mycket täta republikanska ideal och en extremt tunn version av medborgarskapet. Mm. De klassiska grekiska och italienska idealen har visserligen satt sina tydliga spår i det som oftast förknippas med town hall meetings och ett allmänt patos för medborgerligt engagemang. Men liberalismens idégods där individens rätt och frihet sätts i första rummet och statens makt begränsad har kommit att dominera. Ja, Resultat Resultatet har blivit ett medborgarbegrepp som visserligen har lett till en öppenhet gentemot invandring men till priset av en privatisering av sociala investeringar och försäkringar. Spänningen mellan dessa traditioner förklarar mycket av den märkliga blandningen av en fas på social dygd å ena sidan och kallhamrad marknadsindividualism å den andra som kännetecknar amerikansk politisk kultur. Och det där kan man ska tänka på också. Alltså. Det är ju lite grann så. Det blir ju inte så bra om det är väldigt många väldigt maktgalna människor i det här. Det förstår nästan alla också. Och, och de har ju en tendens att hålla en, om vi ska kalla det, ja, ganska så ja, uttalad aktivitetsnivå för att typ möteskåda i behovet hos sig själva. Mm. Ja, det där... Mm. Europa har haft ett tätare medborgarbegrepp och det har utvecklats med, med nationen och välfärdsstaten i centrum. Socialdemokrati och kristdemokrati har spelat en större roll än republikanska eller liberala ideal. Men, men även om den klassiska medborgarskapstanken eh, har varit mindre märkbar, eh, ja, kan man förnimma en hel del spår här var. Det här med att det finns ett unipart inom den politiska adeln. Det, det är som sagt inget case här, men det här är för exempel skull. Alltså. Till exempel i Sverige då, där folkrörelsedemokratin ibland framhävs som en kontrast till en nyare politisk kultur dominerad av politiska broilers och en krassare, mer instrumentell välfärdslogik. Det är värt att påminna om att en stor bestseller i Sverige från 1920-talet till början på 50-talet var katekesens sekulära efterföljare, nämligen Werner Rudéns bok Medborgarkunskap. Mm. Vad syfte var att lära upp svenska skolbarn i det aktiva medborgarskapets ädla konst. Det kanske inte är så dumt? Frågan är det ja. Mm. Frågan idag är vilken riktning Sverige nu ska röra sig inte minst mot bakgrund av den stora invandringen. Denna kan alldeles jämt tyckas påkalla en öppen och tunn form av medborgarskap men å andra sidan aktualiseras även behovet av integration och ett tydligt gemensamt vi inom ramen för ett revitaliserat samhällskontrakt. Ja, alltså i, i de här, när man diskuterar i termer av filosofisk materialism, det, det är liksom själva utgångspunkten, att det är det som gäller och, och sen hela tiden li, li, lutar över lite mot att det här är för allmännas bästa och det här är för allmännas bästa. Jag menar, det, må, det är nog till att man förstår det här med, med, med själen lite grann då och egots roll här och, och de primitiva känslornas inblandning i de här äh, känslogrunderna, värderingarna. Det kan nog vara bra alltså. Mm. Jag tror att det är riktigt rimligt faktiskt. Ja. Enligt den norska sociologen Grete Brochman har Sverige under senare decennier valt den tunna vägen, inte minst jämfört med andra skandinaviska länder. Mångfald och mångkultur har trumfat en betydlig, en tidigare betoning på gemenskap och folkhem. Kraven på blivande medborgare har blivit få. Ja, jag vet inte om de är så mycket högre. På befolkningen. Som fanns på plats från början. Jag tror inte det. Det har väl aldrig varit så i alla fall att det har varit den reala maktens främsta målsättning att ha en upplyst och medveten befolkning, det tror jag inte någon tror på. Uh. Alltså det där blir ju lite konstigt alltså. Ja, uh. idag ser vi dock tecken på en, ett omtänk i den här frågan. Den nuvarande regeringen lyfter nu frågan om vi inte borde ställa större krav på invandrare som vill bli svenska medborgare. För att, från att kunna svenska till kunskap om svenska lagar och regler. Ja, för svenska befolkningen är jävligt bra på svenska lagar. Det kan flera stycken. Ja, för att inte tala om skötsamhet och vandel. Ja, även socialdemokrater reser gemenskapsflaggan. Ja, ja vad sägs som att enas runt en adekvat problemformulering? Mm gällande de frågor som faktiskt spelar en avgörande roll för utvecklingen av samhället. Skulle det kunna vara någonting att börja med att enas om och kring? Och när vi har gjort det kanske vi säga, kan enas om mått och steg för att hantera de problem vi anser föreligger tillsammans. Ja. Det skulle ju kunna vara något. Mm. Och möjligen är det ju så att det antal problem som vi upplever oss stå inför de kanske inte ens... Ja, oh, de kanske är konsekvenser av annat. Vem vet om de här migrationsrörelserna är skapade med uppsåt? Till exempel. Kan det vara så? Av företagsintressen som vill ägna sig åt exploatering av strategiska naturresurser till exempel? Kan det vara så? Jag vet ju inte det, men jag, jag undrar vad det är. Som sådär. Mm. Risken är dock då att ett medborgarskap i den här hamnen tar formen av ett ensidigt krav på nyanlända. Ett krav på en straffande uppläxande försvenskning. Mm. Och det är med med fan ingenting att stå efter i det här läget. Kanske borde vår regering fundera på, ja, kanske även behovet av att försvenska svenskar i linje med ett förenande medborgarskap som gäller alla. Kanske erbjuda en uppdaterad version av Rudens medborgarkunskap, kanske folkbildning. Tror ni det kan vara som jag antydde här i början? Kanske det är det som måste till. Inte minst i en tid och valfrihet innebär att grindsamhällen för postnationella eliter är lika utmärkande för dagens Sverige som invandrar täta områden med bristande kunskap om svenska lagar, institutioner och normer. Men att finna en produktiv balans mellan det tunna och det täta medborgarskapet, mellan plikter och rättigheter, gemenskap och individualism i en tid kännetecknad av politisk polarisering, är en uppgift som heter duga. Och det sista var ju rätt alltihopa. Mm. Vad handlar det om då, tro? Vad kan svaret vara på det här? Tror är att individens utveckling kan spela en roll i det här. Mm -mm. Det tror jag också. Jag skulle säga, det kan inte vara på något som helst annat sätt faktiskt. Det är ju faktiskt gemenskap och individualism. Ja. Individualism måste det ju faktiskt vara, man måste tänka på den egna utvecklingen främst, hålla den i främsta rummet, den egna utvecklingen, men den går ju knappast ut över någon annan. Det är ju bara så. Ja. Ja, det är lite speciellt alltså. Och allvarlig jo mot förvaltningsrättens handläggningstid. Jag tror det här svenska rättssystemet är på G helt enkelt. Och eh, svensk integrering i Nato gick snabbare än vanligt. Ja, det har gått snabbt och oh. Damned if you do and damned if you don't. Mm. Men så var det ju ett avtal som kommer här också nu. kommer i veckan. Ja, då spelar ju inte det där med Nato någon roll alltså. Nej. Men det kanske gör att folk känner sig lugnare. Mm. Ja. Nato ja. Mm. Som sagt, ja. Ge regeringen mer makt vid svåra kriser. En parlamentarisk kommitté anser att regeringen ska kunna få större möjligheter att fatta beslut om det råder en allvarlig fredstida krissituation och förhållanden, förhållandena kräver det, det skriver alltinget. Ja. Mm. Ja. Kan det vara någonting det där? Ja, just det att redan har, i princip har det där avtalet med, nu har vi inte det så vi får ju se först. Men. men det är ju andra sidan inte först, ja det är ju två veckor som kommer nu som är hyfsat intensiva om säger mm. mm. Faktiskt. Ja. Mm. Ja, ja, ja. Hultqvist, Djupa staten. Mm kan den hanteras? Kan man fråga sig. Ja. Peter Hultqvist, han tycker att SDs Nato-hantering är Mm. Den är som den är. Den. Ja. Provocerande lekstugor och säkerhetshot. Ja. ja. Mycket speciellt faktiskt. Mm. Ja, det är ju till och... Var är... De har varit politiker hela livet. De också är. Mm. ja. De har ju det. Ni har liksom inte varit någon annanstans någon gång. Nej. Man kan säga att antalet i riksdagen. Det som har gjort någonting i ledarsammanhang på eget bevåg så att säga. Mm. Av någon anledning det verkar det lite begränsat. Det är ju konstigt. Hur kan det komma sig? Ja. Det är ja. Som sagt, det är inte mycket Sverige kan göra för att påskynda det här Nato-medlemskapet och ja, det mellanstatliga samarbetet i Norden och måste vi för, eller förbättra och fördjupa relationerna med USA och Storbritannien menar Hultqvist. Ja, ja vi får väl se helt enkelt. Och sen har vi med det här med fertilitetsklinikerna och en fertilitet, fertilitetsläkare till i Norrbotten då, eller Norr... ja det var Norrbotten när man Norrland senast här. Och ja. Det läkaren själv som låg bakom. Mm. Och fertilitetsklinikerna har aldrig hållit på med sånt där mycket. Nej. Jag säga, har man haft fötterna inne på en sån här klinik? Mm. Då kan man lämna DNA efter sig, jag började jag Men ja, ungefär. Mm, fantastiskt alltså. Och det har varit ekonomi av det också. Och Sveriges ekonomi då, BNP, minskade med 0,3 procent under tredje kvartalet. Säsongsrensad och jämfört med kvartalet eh, tidigare då. då. Ja, jag vet inte vad man ska säga Jag undrar vad det kan bero på egentligen. Vad beror det på? Ja. BNP minskar för andra kvartalet i rad. Nedgången i ekonomin var bred, men hölls tillbaka något av en stark tjänsteexport. Exporthushållens konsumtionsutgifter minskade för femte kvartalet i rad, säger Jessica Engdahl, sektionschef vid nationalräkenskaperna. Ja, vad ska vi säga? Det är en kylig vinter som drar in, säger hon till TT, en Alexandra Stråberg och tillägger att hushållen har gått i en räntevägg, vilket inte lämnar många kronor kvar till konsumtion. Mm. Men vi sa ju det senast där med Tedén, va? Han mm. kan liksom inte gå längre nu. Det är liksom färdigt det där. Och då kommer domare som säger att FBI ska lämna ut Setrich dator eller datorer. Ja, det är ju konstigt. DNC, det var väl Clinton Foundation finansierat lite grann? Var det inte så? Jo, det var ju det. Perkins Coy. Uh, Russia, Russia, Russia. Mm. Pissgate mm. och så vidare. Mm. Mötor. svarta pengar, Joe Biden, Clinton, uh, Soros, Obama. Mm. Ja, det kan man ju tänka på. Och häpnadsväckande nog så misstän många misstänker många fixade matcher inom handbollen, internationella handbollsmästerskap. Ja, konstigt alltså. Vad jättemärkligt. En av tre som spelat internationella handbollsmästerskap i Sverige, Norge eller Danmark de senaste fem åren har spelat matcher som de misstänkt har varit uppgjorda. Tänk så märkligt. Tänk om det finns fler saker som är så. Vad sa han den här spelgubben i fotboll? Va? De här jävla Stockholmsbyråkraterna de har förstört. när de har försökt rätta till det där från internationellt håll så har de ändå inte liksom, liksom, riktigt rått på det där. Vad hade de här Stockholmsbyråkraterna för de muskler i ryggen då? De måste få vunnit stora pengar och sådana grejer. Det kan ju rentav ha varit underrättelsetjänsterna som sa att de måste hålla på sådär för att det fanns kommunister. Ja. Fascister. Nazister. Ja. Antisemister. Ja. Jag vet inte. Konstigt alltså. Men enligt Europeiska handels eller handbollsförbundets ordförande Mikael Wider. Ja, det finns inga bevis helt enkelt. Nej, nej. Ja, ja. Och. Eh, mm. Han verkar vara från Österrike. Ja. Tack. Karlsson börjar prata om. Eh, unidentified flying object, alltså oidentifierade flygande objekt. Och, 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 och till och med om det här med ja, extraterresters, som utomjordingar, kommer upp lite grann. Men jag aktar sig lite grann från att säga, för det är trots allt så att ett oidentifierat flygande objekt inte behöver komma någon annanstans ifrån, eller en annan solsystem eller så där. Alltså det kan ju finnas teknologi som inte är alla förunnat att ta del av. Mm. Det kan ju ligga enskilda vinstmaximeringsintressen bakom det här till exempel med. Uh, energivapen. Mm. Men nu sa ju Ryssland att de hade sådana och det sa ju USA att de har också nu. Det är väl det är inte det som den här. Uh, Sankt Elmos Fire va? var det inte det? Mm, Sankt Ernst Elektromagnetisk strålning. Mm. Om det finns sån, då? Hur blir det då? Ja, det kan man ju fråga sig, verkligen. Mm. Kan man verkligen fråga sig? Kanske det här har funnits länge. Länge, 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 länge. Kanske den här forskningen hållits jävligt isolerad. Kanske låg tyskarna långt fram i det här. Kanske det fanns massa gamla skrifter och tillgå som man samlade ihop. Typ som upptäcktsresande som åkte runt och tittade och letade just på ställen där de här gamla skrifterna skulle finnas. Mm. Anna Närbe. Mm. Sven Hedin. Mm. Sven Hedin-institutet. Ockupationen av eller ska vi säga annekteringen av drottning land? Schwabenland. Mm. Ja, paperclip. Mm. Area 51. Mm. Ja, vad ska man säga? Då säger man alltså att under mer än 80 år alltså har man gömt de här eh, grejerna då. De rent eh, fysiska betingelserna. Mm. Varför har man gjort det? Kan det vara så att om den här teknologin kom till allmänhetens kännedom så skulle de tycker det var rätt mycket bättre att inte behöva jobba så mycket och betala så mycket och så vidare och så vidare och så vidare. Mm. Det kan ju bli så alltså. Makten över befolkningen skulle reduceras för de som nu önskar ha makt. Mm. Makt i kraft att bryta motstånd alltså. Mm. Det är motsatsen till ledarskapet alltså det naturliga ledarskapet, Alltså man kallar chefskap ledarskap. också. Man blandar det där av någon lustig anledning som är lite oklar för de som pysslar med ledarskap och har pysslat mycket med ledarskap själva. Kanske. Mm. De vet att det är olika saker där. En ledare diskriminerar inte. Mm. Då är det inte ledning. Då är det särskiljning. Mm. Det här är konstigt. Det räcker egentligen med att man förstår de här begreppen lite mer. Ungefär som man förstår begreppet inflation och framför allt vad begreppet inflation inte möjligen kan vara. Det är lite samma sak. Och nu är de här flygande farkosterna... Ja, nu, nu ska det avklassificeras alltså. Det avklassificeras massa sådana här grejer. Och det är ju svårt att... Mm, ja, som sagt... Ja. Det här med hemliga sällskap. En hel del av de här grejerna som figurerar i de här sammanhangen nu. Det är ju alltså kosmetika planterad för att kunna skapa missaktning mot pianister och budbärare och ja, ledare. Så, upplysning till ledning. Vidare upplysning och ledning. Mm. Kan man ju tänka på faktiskt. Och som sagt, vi tror väl ändå de här immaterialrättsfantasterna är ju inte sällan kopplade till Sverige då. och då kan man väl kanske, ja, gissa på att eftersom du har Sven Hedin och Anna Narbe och det gick ju bak ända till, ja. ja i vårt fall till början. Det var ju så. Det finns inte så mycket att diskutera om helt enkelt. Nej. Och den ryska regeringen godkände ett projekt att skapa en månstation tillsammans med Kina. Det var jättekonstigt. Det är var liksom en liten halv, eh, degig, eller där, som... det går egentligen inte att köra något mys på sådana där. Men, men ändå, liksom, en sak är, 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 var anmärkningsvärd här tyckte jag och, och det här med, med Ja, verkligen märkligt alltså. Mm. Det är tre olika steg då i det här projektet som Kina och Ryssland ska för att etablera bas på månen då. Och, och det andra steget då, det är att etablera etablerat kontrollcenter för Lunar Station då leverera bulklast till satelliten. Skapa orbitalmoduler för att leverera el och tillhandahålla transporttjänster ja konstigt alltså. Mm. Enligt dokumentet kommer varor som transporteras enligt avtalet att vara befriade från tullar och skatter. Vilken konstig sak att ta upp. Dessutom kommer stöd att ges till industrin i samband med skapandet av Lunar station. Vad är det här för märkligt? Vad är det här för någonting? Skulle, du finna, skulle det vara liksom som den där, ja vad hette det där, sommar, på sommarmorgon där och där. Var det inte någon sån här, ja. jo det var det va? Jag tror det var det i alla fall. Mm. Galaxer i mina braxer, braxer var med där också mm. Nira. Mira. Hette någon där också. Ja. Det hade de sådana här tankmackor där på. I, ute i rymden. Mm. Och advokatyren får sig en riktig släng av sleven nu. Alltså, det är ja, en advokaten Martin Kullberg har varit eh, försvarsadvokat, men frågan är vad Martin Kullberg egentligen har gjort alltså. Att jag sa för hundra år sedan nästan, men alltså, att ja, det blir ju då bankirer, politiker, mediamänniskor och jurister. Mm. Ja. Det, det, var ju, det är ju inte så mycket att diskutera om ju rätt så bärande för den här skiten. De gör ingenting för att göra åt, något åt det heller. Och, och nu vill han bli polis den här advokaten och det kanske är en väldigt klok grej att göra. Mm. Man skulle nästan säga så här om man inte hade lyckats övertala några advokater att ja, ja, du har gjort så här och så men vi gör uddat jämt. Men då gäller följande nu alltså. Mm. Tittar man på den här filmen när det gäller då det här som hände i Sundsvall. Som skulle mördas. Det var ju inte bara minutiöst. Nej, det var de inte. Där kan man snacka om realtidskontroll. Mm. Hela vägen. Ja. Konstigt. 26 kvinnor befriade sektledaren Gripen och det där tycker folk är lite speciellt faktiskt. Och Problemet är ju med det där då. Egentligen inte då att folk går med i sekter sådär. Det får de göra. Det ju precis som, ja man får ju tro på vilka tomter och troll man vill liksom. Men problemet är ju att det går ju att så att säga slå mynt av det där då. Och att sekter håller folk fångna, det blir ju sektens fel. Liksom. Att man skulle institutionalisera det där på något vis, jag vet inte. Det är helt omöjligt att tänka sig att någon har gjort så. Och Om man dessutom använder den typen av business för att skapa hållhakare. ja då vet jag inte. Skulle de aldrig ha kommit på det menar någon då? Nej men det tror jag inte på. Det har någon gjort alltså. Ja. Och... En grej i det här, för det kom upp samtidigt, Ylva börjar med BDSM då. Ja, vid 76 års ålder och ja, det är ju lite sådär fnissigt nästan alltså. Mm. Konstigt. Undrar hur många sexklubbar som är övervakade. Mm. Ja, Mille skulle ju aldrig ha kommit på idén i alla fall. Nej. Nej, konstigt alltså. Mm. Men eh, att man tar torgför det här med att Ylva börjar med BDSM när hon var 76. Liksom, ja, det, eh, om man säger så här då. Eh, det, det finns nog ganska mycket. Ja, förtryckt sexualitet ackumulerad i befolkningen. Jag är inte så där helt säker på att... Ja... Mm. Att alla tittar varandra i ögonen hela akten igenom, dem jag uttrycker mig så ja, För att hålla det lite åt... Det finns en hel del grejer som de flesta har med sig att reda ut i den biten, den delen. Mm Ja, det där är faktiskt... Men Det skapar också grogrund för en hel massa saker, de här avarterna. Då då. Ja. När blir en avart? När börjar en avart? När slutar den? egentligen? Vad är normen? Vad är normalt? Vad är rimligt? Kanske det ska sättas ur ett perspektiv, eller ur ett perspektiv för det är det alltid. Ja. Kanske det ska sättas ur ett perspektiv. Ja. Som leder till. Ja, inte att enskilda förgriper sig på barn, det tror jag inte på. Det måste vara lite bättre hyfs på det helt enkelt. Det kan ju vara så att det är samhällets bästa. Faktiskt. Ja. Och i USA då är det nu panik på den djupa staten. Inte bara för det här med Z-Rich och, och att de här filmerna är släppta och det kommer fram att FBI har överallt då och, och, och grejat och haft sig. Det är samma FBI som inte vill lämna ut eh, Seth rich dator alltså som har instigerat och, och grejat och haft sig den här 6 januari. De hade ju liksom inget val där. Nej. Nej, de måste täppa igen det här med valfusket. Mm. Ja, konstigt alltså. Och det här börjar närma sig rättegångar nu. Ju och de som egentligen kommer ställa sig inför detta det är ju då den djupa staten, inte Trump alltså. Och Han kommer ju bevisa sin oskuld i det här och kan han inte det så är han helt rökt och vi också. Ja, eh, möjligtvis får vi hoppas på att någon annan i någon annan del av världen fortsätter det här då. Men jag tror att det är så att säga ombesökt i planeringsdetaljen, inom planeringsdetaljen, på strategisk nivå dessutom. Donald Trump är alltså tvingad att presentera all information och hur gör man då för, för att på laglig väg introducera dokumenten? Och, och man har samlat eh, ja, ihop alla de här. Och, och all information då eller all dokumentation, alla information har man dokumenterat då. då. Och ja, han vill liksom att alla ska lyssna också. På det. Han kräver att sändningarna ska vara offentliga från den här rättegången av en anledning. Mm. Ja. Och det är klart att om det här är en stingoperation, eller rättare sagt om den djupa staten existerar så måste det vara en stingoperation För den djupa staten skapades inte förra veckan eller när Joe Biden blev president. Nej. Finns den djupa staten så finns det en motverkan. Mm. Så är det ju. Och eftersom djupa staten är global så kan man anta att den som planerar motverka mot djupa staten förstår att det får man nog köra på bred om man ska komma åt annars lär man få... Uh, det blir backlash-effekter på det. Här. Mm, det blir kontraproduktivt rent utav. Ja. Ja. Donald Trump har ju alltså militären bakom sig som Commander in Chief och det är ju ingenting att skylta med för då blir det ju bara konstigt i, eh, ja, i optiken. Det går ju inte. Det måste vara tyst om det så att säga. Även om de klev in då den 6 januari. Mm. Då fick de aktiv status då. Ja, det är ju ganska speciellt alltså. Och eh, mm, militären finns bakgrunden hela tiden och eh, det är ju informationsflöden naturligtvis och koordineras med andra länder här också. Det är precis som på Sum of All Fears. Det finns back-channels alltså. I de här sammanhangen för att säkerställa att det inte spårar ur. Och samtidigt måste man hålla på med folkbildning och vi kan ju alla då som ja, har tänkt lite på det här och, och kanske upplever att vi själva förstått lite mer än svenskarna i gemen då i alla fall. Uh, ja, vi kan ju i alla fall konstatera att det är en skrämmande nivå på det allmänna medvetna medvetandet i befolkningen. De kan inte skilja mellan land och nation. De kan inte det. det, det är... Man måste skriva som man skrev där i Svenska Dagbladet innan under streckaren där. Annars får man inte höra alltså. Det måste vara det här jävla ja, ordsalladen alltså. Det är inflation för det ena, och det är negativ inflation också. Ja. Negativ inflation alltså. Ja. Ja. <håh> Ja, ja, jag vet inte det. Ni, ni hör ju hur det låter alltså. Mm. Och för att militären ska visas offentlig, eller att kunna visas offentligt med, med någon politisk trovärdighet så måste det hända någonting som ja, har fått eh, tillräcklig medial uppmärksamhet alltså. Att USA är utsatt då för uppror eller krig eller såna här grejer. Mm. Och nu är det klart att det blir ju inte bra med de här övervakningsfilmerna alltså. Och, och nu kräver man alltså att man ska från FBIs sida då och kanske till och med från Nancy Pelosis sida. Att man ska redovisa. Om man hade. Några infiltratörer i det här. Mm. Eller hur många? Mm. Det blir ju lite tokigt då. Det kommer liksom tillbaka och biter då, då. Ja, och om det skulle stå ett krig för dörren så tillåter lagen att den amerikanska militären opererar i USA. Och, och det kan man ju säga. Det, det kan man ju låta Joe Biden och, och Kamala, Kamala Harris eh, hålla på med att skapa. Alltså. Och en krigshandling kan vara cyberattack och, och det kan också aktivera militären. Mm. Så det, det, ak själva aktiveringen är ju inga problem, men det bästa är naturligtvis om Joe Biden sköter den aktiveringen. Mm. Precis som att det är bäst om han är, är president eller om Kamala Harris är president spelar kanske ingen roll. Men eh, när det här med centralbankerna och Seth Rich och FBI och alla de här sakerna klingar ur samtidigt. Mm. Problemen tornar upp sig. Ja. och Trump har ju sagt hela tiden att vi går mot krig och det kan man ju säga intills dess att det är krig. Men det är ju faktiskt det det är redan det moderna krigets tre delar är vad de är och man kan inte säga att informationskriget inte pågår för fullt det har pågått väldigt länge. Man kan inte påstå att det ekonomiska kriget, det är bevisligen så att det är massor med sanktioner i omlopp men mm. fast det blir ju hela tiden det omvända syftet precis som det har blivit med ja, informationshanteringsbiten så har det ju gått den djupa staten emot trots att den inte finns då, eller hur man nu ska se på det där. Jag vet inte. Mm. Och Vi går ju in i 2024 här alldeles strax och det kommer att trappas upp mer och mer. Och ja, det går inte att säga exakt hur varje upplevelse kommer bli. Alltså det här måste bli en upplevelse för befolkningarna. Det måste bli lidande i form av rädsla och vidare. Och ja, vad ska jag säga egentligen? Det är ju liksom lite lätt tillspetsat. är vad det måste bli alltså. Mm. Det kommer att ja, få Kubakrisen att framstå som... Mm. Men det är samma. Krafter. Ja. Mm. I rörelse så. Ja, ja. Ja och. Eh, och det här med att eh, det måste upplevas för att de ska människor ska förstå det. Annars kommer det komma direkt och att det här handlar om någon form av statskupp och ja. Så. Samtidigt som man ska ha klart för sig att det här mäts ju hela tiden hur utvecklingen går och hur opinionsklimatet, ja det opinionsbildningsmässiga utvecklingsklimatet förändras. Hur mottagligheten ser ut. Hur mycket resonans det blir. Hur mycket dissonans det blir. Vad är resultaten på en viss given artikel. Hur mycket troll måste man sätta in för att väga upp den förväntade andelen? Ja, som att säga vidgat förståelse. Så Och så får man mäta av det där, så får man kolla på reaktionerna efter det va? och så vidare. I sådana hyss som Jan Heiss ägnar sig åt men inte vill riktigt redovisa att hon håller på med. men det får man ju förstå. alltså. Så det är inte mer. Mm. Ja, det är som sagt. De har varit igång sedan då tredje november egentligen då sen valet då och man gjorde det här valfusket. Och ja, och den aktiverades då i samband med den här grejen vid Vita huset då, den 6 januari. Om man vill ha det så, men det är liksom ingen idé att ta det så. Du måste, man måste ha in någonting som gör det. För om man gör så, då kommer man samtidigt få uppleva att alla så att säga den djupa statens gräsrötter kommer att ringa allt vad de kan alltså. Och åt alla möjliga håll. Och det kommer kommer ta sig för riktigt dumma saker. Det, verkar onödigt att behöva hantera. Sådär. Ja och, och det kommer komma datavirus förmodligen då och. Ja, vattenförsörjning och el och Ericsson eller jag menar, ABB har ju haft hand om en stor del av kraftförsörjningen i USA sedan åtminstone 2003 och ja, på stor jätteskala alltså. Så. Ja. Och det här med att påstå att elsystemet har blivit utsatt för en attack. Ja, det är klart att det är inte svårt att man kontrollerar de där systemen. Då kan man ju mickla i godan ro så sen kan man skylla på då att det är främmande. Man kan skylla på Kina, skylla på Ryssland, skylla på Iran och så vidare. När ja. det är själva alltid när det gäller sådana där grejer, är det the Swedish Kings of Cyberwar. Alltså Cyberwar det är en del av det moderna krigets överlägset största delparameter, alltså informationshantering. Mm. Och eh, ja, då eh, är det som det är nu och, och ja. Det är frågan om det blir Biden eller Harris liksom. Vi får väl se helt enkelt. Och... Mm. Och det är ja, lite kaos här och var faktiskt kan man ju säga nu. Och eh, var eh, tar det vägen? Hur mycket kaos är det egentligen? Hur går det i Ukraina? Vet man det? Ja, jag vet inte. Och ja, kongressen vill höra Hunter Biden alltså under led. Mm. Men Nu eh, kunde det ju inte stoppas längre. Sedan tidigare ja, ville man ju inte, men nu. Ja. Ja. Det där är ju speciellt alltså. Faktiskt. Ja. Och jag tror någonstans att eh, Hanter Biden, han har nog gjort exakt vad han ska alltså. och gör exakt vad han ska. Mm. Så är det nog. Ja, faktiskt. Det skakar i tillvaron för familjen Biden helt enkelt. Det är inte mycket att diskutera och Donald Trump har ju sagt att när han återkommer till Vita huset så ska han tillsätta en speciell åklagare. För den här speciella åklagaren kommer naturligtvis få färdiga utredningsmaterial och de är dessutom färdigförhandlade i den meningen att de inblandade har naturligtvis medverkat i det där. Ja, faktiskt. Och vad ska man säga? De allra flesta vill ha en mur mot Mexiko numera och vill att alla som ska in i USA ska kontrolleras. Mm. Ja, konstigt. Och de här äh, människorna som mår katastrofalt dåligt. Alltså. Hur var det där med psykvården egentligen? Var det riktigt bra det där? Mm. Jag vet inte. Jättespeciellt alltså. Och 26 personer arresteras i Haraldsson County i Georgia för human trafficking. Detta under en stingoperation den 15 och 16 november. Sex offer räddades. Mm. Och Pizzagate är ju på väg upp i ljuset och verkligheten. Vi har ju alltid sagt att stoppa inte fingrarna i det där. Det kommer vara, det bara dräller av för åt. Mm. Så är det ju. Då måste man vara säker på vad som är sant och vad som inte är sant i förhållande till verkligheten. Mm. Ja, annars blir man skjuten ja, som en pianist helt enkelt. Och det här pågår alltså inte bara i USA utan i hela världen och, och allt som kommer upp alltså. Det, det innebär ju att det blir namn efter namn efter namn och då kommer man kunna se då liksom att de här människorna sitter ju ihop i kluster. Mm. Det är liksom samma gäng, ungefär som vi har haft som tema under den här föreläsningen vi har hållit på ämnet då, eller i ämnet. Ja, och eh, som sagt Connor McGregor säger numera att det är så att Irland är i krig alltså. Mm. Ja, man vet ju inte. Det kan man ju säga att befolkningen på Irland är i krig med den djupa staten. Det kan man absolut säga. Mm. Och dessutom verkar ju Connor McGregor vara, ja, mm. Den verkar ju ligga bra till i vissa kretsar i alla fall. Mm. Sådana som inte gillar den djupa staten. Så, alltså. Ja. Och ja, som sagt, det är ett tecken på att den djupa staten är på väg mot krig är att Finland har stängt sina gränser mot Ryssland. Så alltså, så är det inte riktigt, men ja. Gäller det från torsdag och två veckor framåt? Men det kommer att förlängas? Nej, det vet jag inte om jag skulle säga. Sådär kanske inte behövs. Och om det förlängs så... ja Det där är inte riktigt så där alltså. Tror jag. Det är nog lite djupare än så. Mm. Men här ser man får väl säga att det är amerikanska tolkningar. så som... Ja, ja. Och angående gisslan i Gaza var den första amerikan som släpptes en affärskollega till Hunter Biden och, och, och det är ju konstigt alltså. Ja... Mm. Och, och han känner då Joe eller Hunter Biden då tydligen. Mm. Och Nordkorea har flyttat tung beväpning till södra gränsen. Hela den demil militariserade zonen alltså mot Sydkorea förstärks. Sverige har ju som sagt varit. Skyddsmakt. Ja, Jag undrar om Sverige har haft någon produktion där? Sådär. Jag mm, har utlokaliserat produktionen i andra sammanhang. Till exempel Investor har gjort det och flera andra företag som det. De skulle förresten köpa hemma där, vill ville gå och lämna börsen. Man. Stackars med jorden. Ah, ja, men han är väl kompis med han där. Ah, ja, det är jag. Yeah. Mm. Han satt i bol Var inte han ett bolag där också idag? Och Philips som kanske var också tror jag. Ja, ja, ja. ja det är verkligen det där. Det verkar gå ihop alltihopa. Verkligen alltså. Ja, Jens Stoltenberg han, han säger att Natos medlemmar har gått med på att låta Ukraina ingå i organisationen. Det verkar som man på detta sätt vill sätta käppar i hjulen för Ryssland som vill förhandla om fred och, och ja, ett steg av NATO för att trycka på för ett världskrig. Alltså man, man, man måste fatta här också att ett världskrig eller överhuvudtaget ett storskaligt krig nu, det är ju inte på något vis liknande vad, någonting som har varit tidigare. Det här smäller ju i USA direkt om när det beger sig så att säga. Det, det är ju liksom inget, ja om man nu ska dra de hypoteserna. Men, men som sagt, nu ska ju folk bli rädda så man får väl säga då att när man anför sig att det går mot världskrig så där, då får man nog i dagens läge eh, tänka sig att eh, ja, man får väl lägga, skicka med då att eh, ja, det måste vara så liksom. De, de reagera inte annars. Alltså, så det är inte mer med det. Men, men verkligheten är nu en gång den att de flesta militärer klarar av att räkna ut några steg i förväg strategiskt vad saker är, och det är ingen på väg att gå åt. Det är ju bara så. Och eh, ja, Elon Musk säger då att eh, de som inte kan hantera verkligen ska ta bort sitt konto från X och allmänheten kommer att öka närvaron där då. För där finns det bästa källan till sanningen jämfört med andra sociala medier. Ja, så är det ju. Ja. Och jag tror faktiskt inte att eh, Facebook och Youtube eh, ligger så mycket efter egentligen. Men det får inte gå för fort. alltså. Det måste gå lagom takt. Alltså. Ja, och ja, det här är en speciell tid i den meningen. Och Donald Trump kontaktade Nancy Pelosi den 5 januari där eh, 20 21 då. För han ville att National Guard skulle närvara vid Capitolium. Då han förstod att det skulle bli enorma mängder människor som ville närvara vid demonstrationerna. Och kanske han förstod även att det var ja, någonting på gång. Och var då han, han sa ju sånt där konstigt då. Att ni skulle gå hem, stilla. Vilka vi pratade han med? Ja, Det lät ju som han pratade till de, sina Trumpanhängare alltså. Men det kanske inte var det han sa. Han kanske sa, han kanske uppmanade den djupa staten att avbryta den här insurrektionen, eller vad vi ska kalla det för, upproret. Det kanske var det han sa. Ja, det får ju han bestämma naturligtvis. Det är ju upp till honom. man vet vad han sa liksom. Hur vi tolkar det, det, är ju vår sak liksom. Mm. Ja. Han kanske inte är så noga med orden på det viset. Faktiskt. Och de här 'Tallships' är ju fantastiska. Och, och jag vet inte, det där ser ut som en båt som kommer. Det ser ut som Amphion, där. Men, men det är det inte tror jag. Utan det är något annat alltså. Något konstigt franskt, men den svensk flagga. Konstigt det där. Hur det kan bli alltså. Ja. Det är märkligt. Och ryska projektet med att förändra världsordningen får inte lyckas, säger då. Ja, mm. Stor publik fick höra Paasikivi förklara Ukraina-kriget. Man kan ju säga ja, Mm. Vår egen Bagdad Bob. Ja, ja det kan man säga. Mm. Men det är så dumt. Så det är modigt av Paasikivi att och, och stå där och orera som han gör. Det måste man ju ge honom alltså. För det, efteråt kommer det ju bli en hel del sura miner. På, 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 människor i det auditoriet, det kan man säga. Faktiskt. Ja. Ja och eh, Andreas Cervenka är i farten och vem som blir först att teckna tv-rättigheterna till Tesla mot IF Metall alltså. Det är omslagsbilden då handlar väl om det då. Och, och det kan man ju förstå, alltså, för det här är ju egentligen så är det ju då andan till, uh, ja, magnetiska, täthet, i magnetiska flöden som mäts i Tesla. Mm. Det är konstigt. Mm. Både Tesla och facket spelar hö högt i potten Kapitalismens framtid. På söndagen besökte AB Volvos vd Martin Lundstedt i Israel och träffade både offren till Hamas för terrorattacker och premiärminister Benjamin Netanyahu iklädd skottsäker väst. Det har förstås aldrig hänt, men bara att skriva det känns bizarr. Tanken på en svensk vd som åker runt som en slags statsman utan stat är ju skrattretande. Ja, har vi sett någon bild på... Ja, han är ju VD för Svensk Näringsliv nu. Där är han ordförande för Whatever liksom. Mm. Ja, i grunden handlar det om den urgamla kampen mellan arbete och kapital. Det är en 140 år efter nomen, eller ekonomen Karl Marx död hetare än någonsin. Ja, han skrev den ihop med militärstrategen Engels, om jag inte missminner mig helt, va? och betalades av uh, London Communist League, som var ett gäng imperialister. där ibland fanns då Cecil Rhodes. Ja, precis. Rhodesia Rhodes. Mm. Ja. mm. Om de senaste 50 årens batalj i västvärlden ska sammanfattas i en mening så blir det eh, den här kapitalet vann. Eh, ja, lönernas andel av Men Jag vet inte om Andreas har missat det där med djupa staterna. Kanske jag kan ringa Peter Hultqvist eller så där. Och ja, ja facket vädrar morgonluft samtidigt som företagen rakar in rekordvinster och det är brist på arbetskraft på många håll. Och efter pandemin och bra läge och kräva mer betalt alltså. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga alltså. Det, det Men det är ju rätt alltså på sätt och vis för det här systemet faller nu och det här hela systemet. Inte bara det valutafinansiella systemet, stora delar av det andra måste också falla. Därför prisbildningsmekanismerna innehåller den här komponenten, räntekostnad. Fast det ser ju inte vi och vi vet inte... Hur vi... Alltså priset på pengar är ju en del av det slutanvändaren måste betala. Och hur mycket är det då? Vad kostar en planka? Vad kostar en bil? Vad kostar någonting ens? Det vet inte vi eftersom vi inte känner till priset på pengar. Och, och, och bara det liksom att eh, använda det som värdeintermediär när man inte ens vet vad det kostar liksom. Men verkar inte lite dumt liksom? Men du använder en krona så här, men så kommer en räkning på tusen kronor. Det kostade tusen kronor och den här kronan till slut. Men så? Mm. Ja, jag vet inte. Och som sagt det här med Saltsjöbaden, fackföreningen, Saltsjöbadsandan. Bridge mellan Per Albin eller så att säga, tillsammans med, med Per Albin och det så att det ett, det var Bridgepartner. Mm. Hette det inte den inte Nejlikan den här? Jag försökte med lite på det där. Jag är lite lustig på det här förra Pimper. Det var ingen som fattade det tror jag. Det var som en vita Nejlikan till och med. Det här. Mm. Jag tror det var så. Mm. Man sa ju då elakt att han hade en familj på vardera sidan om Tranebergsbron Per Albin. Då mm. behövde han inte byta tunnel ja, tunnelbana, spårvagns var det väl på den tiden, ja. Linjer där och det kan vara tunnelbana där. Mm. Ja. Det där är lite så där halvudda kanske. Vad jag nog säga. Mm. Välkänd båttillverkare. Uh. Ryds alltså. Ja, konstigt. Rydskamping kommer vi alla ihåg. Mm. Undrar jag vad det där är för något egentligen. Faktiskt. Ja, det lär vi få se. Och. Danska och är ganska så mycket för det här med optik och nu är det en helikopter som flyger över en fotbollsstadion om de sjunger Stars där Den där låten, jag kommer att ihåg den? Mm. Just det. Just det. Mm. Och ja, vad ska man säga egentligen? Eh, Nisse och Jonas kom på tapeten så jag. Ingen sätt att komma. Och det är anledningen av att Oisin Cantwell skriver en artikel som börjar så här. Narkotikapolitiken är ett skamligt fiasko och, och man kan väl säga så här också att eh, eh, mm, vänta bara när omvärlden får klart för sig det här med att farlighetsgraden bestämmer prissättningen, att Nisse och skapade begreppet, eller myntade begreppet, Stockholms syndrom och Hartelius uh, och Carnegie-stiftelsen. stiftelsen mm. och, och rävar. Det verkar vara någon transitverksamhet på mm. Är det någon som försöker säga något? Kanske, vad heter han då? Uh, Gustafsson, va? han som brukar ringa till Jacob Wallenberg och Jakob svarar. Liksom. Mm. Olof K Gustafsson heter han tror jag. Just det, så heter han nog. Mm. Mm. Som, är det, Vad för, va? ja. det han, något företag där va? Var det medin kanske? Var det Pablo Escobar till ja. Ja, avlyssningssäkra telefoner. Mm. Ja, jag undrar hur länge Stacklet har suttit på? Stackars Jakob Wallenberg. Alltså, ja. ja, han kanske aldrig ens har varit i en annan situation än vad han befinner sig nu. Det vet ju inte vi alltså. Ja, det kan väl, det ska man nog inte hålla för otroligt. Dum vore man ju annars. Om man ville motverka den djupa staten. Det vore man faktiskt. Mm. Ja, kriminaliseringen av narkotika hur som helst då, för eget bruk har varit dyr, ineffektiv och rent av skadlig, visar en ny och gedigen utredning. Ja, ojsen, skojsen. Ja. Oysan, den presenteras idag eller igår på ett av alla konferenscenter som gamla fina byggnader i centrala Stockholm har byggts om till. Till runt hörnet från en lagstiftande församling som inte vill höra talas om ifrågasättare av den svenska narkotikapolitikens käpphästar. Tala i mikrofonen hade någon skrivit med stora bokstäver på en vit tavla. Möjligen beroende på att två av tre rapportförfattare på scenen utbildade sig till kriminologer vid tiden för Älkvarns brand. Att de hade varit med har dock den fördelen att det för med sig kunskap och det professorerna Henrik Tam, Philippe Strada inte vet om sitt ämne är sannolikt inte heller värt att veta. Syftet med deras rapport har varit att granska effekterna av 1988 års kriminalisering av narkotikabruk. Och dessutom har de undersökt 1993 års straffskärpning som gjordes för att polisen skulle kunna börja jaga missbrukare och tvinga till sig prover av urin och blod. Ja, och inte för de skulle kunna... Nej, nej, nej. Kriminologerna har tittat på narkotikamarknaden och utbudets utveckling, tagit del av kriminalstatistik och undersökningen med med självrapporterade drogvanor, studera siffror över överdoser som lett till döden och gjort jämförelser med andra länder. Dyster är slutsatsen. Lagarna är från en tid då tron på det narkotikafria samhället var lika stark som påvens övertygelse om Guds existens. ja i alla fall, eh, men det tycks eh, verkligen. Det tycks inte ha fyllt någon vettig funktion. Inga data tyder på att kriminaliseringen följs av minskat, minskat och dyrare utbud av knark. Färre langare eh, på torget eller avtrappade sug efter droger i befolkningen. Dyrare kriminaliseringen gav dyrare. Det blev, ah, de kan ha. Tänka sig. Mm. Ja, blev det inte dyrare kom det väl in mer då, då kan man tänka sig. Mm. Tvärtom, den omvända är, det omvända är sanningen i Sverige, har den mest restriktiva narkotikapolitiken i Norden och de sämsta siffrorna dessutom. Värst är dödligheten. Numera är det hundratals fler avlidna per år jämfört med då lagen trädde i kraft. Ja, Detta samtidigt som polisen sedan 90-talet lägger en allt större del av sina resurser och miljarder på att jaga missbrukare alltmedan narkotika eller knarkbaronerna lever i högönsklig välmåga i något semester. Kan det vara liksom beroende på att den djupa staten är insyltad i det där på något vis? Kan det vara så? Man, man skulle kunna få det intrycket i alla fall. Kriminaliseringen framträder som, en, som kostsam, ineffektiv och skadlig, muttrade den tredje kriminologen bakom rapporten Albin Stenström. Nu kanske ni tycker att en studie jämförd av ett gäng lömska kulturmarxister, som sannolikt har sin bakgrund i 68-vänstern, inte är mycket att lita på, men Ja, betänk då att den är beställd av Expertgruppen för studier i offentlig ekonomi, en självständig kommitté som sorterar under Finansdepartementet. Det är bara hederliga institutioner här alltså. och Innan utredningen släpptes har en kvalitetsgranskare som en referensgrupp. Till saken hör också att Folkhälsomyndigheten i flera år har tjatat på röda och blå regeringar om att utveckla narkotika, utvärdera narkotikastrafflagen. Men politikerna har inte velat lyssna. Istället har de skärpt lagarna. Minst sex månaders fängelse även för små överlåtelser av narkotika är det senaste påfundet. Den 19-årige partyknarkare som sålt något gram till en polare, men som i övrigt levt ett skötsamt alltså in på kåken, ska bli kompis med gängkriminella och komma ut med prick i belastningsrit och försämrade livschanser. Rapportförfattarna ger sig dock inte. Deras viktigaste slutsats är att en utredning bör tillsättas som syftar till att avkriminalisera eget bruk. Det finns här anledning att påpeka att legalisering och avkriminalisering ofta blandas ihop. Ja. Legalisering innebär att droger blir lagliga att sälja och inneha. Men en avkriminalisering av eget bruk är, är, är narkotikahandeln fortfarande olaglig men den som torskar med något gram i fickan slipper straff alltså. ja, Kriminologerna har givetvis rätt, den svenska narkotikapolitiken tar sedan ett årtionde små steg åt rätt håll, men mer behöver göras. Jag är dock pessimistisk, vi lever i en repressiv epok och tiden kommer ännu så på länge inte vara mogen för moderna och progressiva lagar inom området. Anklagade som daltande med knarkare i en mardröm som kan få vilken partiföreträdare som helst att vakna kallsvettig och darrande av skräck. Ute i snöyran på Drottninggatan stötte jag på en byråm politiker. Jag nämnde rapporten och frågade om det inte behövs en ny utredning och påpekade att det är bra med kunskap. Citera mig inte, men jag är böjd att hålla med. Svarade hen med ett litet leende och skyndade vidare. Ja, som ni hör så är det ju lite andra tongångar nu än vad det har varit tidigare. Det är ju liksom inte mycket att be för helt enkelt. Och som sagt, narkotika trafficking, det är ju någonting som. Ja, det ligger i den djupa staten varmt om hjärtat helt enkelt. Och, och ja, det är speciellt alltså. Det rullar dit det lutar även på havet alltså. Och jag hittade en jättefin film med 470 där som planar. Jätteroligt att segla den där, jag lovar. Eh, jag har tävlat lite där faktiskt. Ja, och eh, sen var det en film med Kai Green jag delade. Och, och själva poängen med den där filmen, det var väl kanske inte riktigt vad folk tänkte sig så Förutom att han är vig som en katt med alla de där stora musklerna. Någon annan som inte är vig som en katt, på det viset i alla fall, i, i själva muskeln, mjukheten i muskeln. Så kan, längderna kan han ju ha, så där. men här är det lite sådär... Uh... Nu är det meningen att folk ska börja tänka till här. Alltså. Han kommer där och går, han fick ju aldrig bli stjärna. Då säger han, här kommer kungen. Kungen som kommer, det är Ronnie Coleman, han kommer i rullstol. Mm. Jag ska tänka, det är nog meningen att många ska tänka till här nu. Alltså. Vad fan liksom, är det för jävla kung? Komma i rullstol och ställa till det. blir han kung då eller? För han lyckas ställa till det mest liksom. Träna sönder sig. Verkar det smart? Kanske är dags att använda huvudet till något annat än att mössan på. Faktiskt. Och jättekonstigt alltså. Den här uh, Jan Blomgren, journalist hos Svenska Dagbladet, var ju någon favorit. Han förlorade en massa pengar. Mm. Jättekonstigt. Men banking, eller myndigheterna kan ju naturligtvis inte följa betalningarna och se var pengarna tog vägen. Konstigt. Eller är Blomgren inblandad i in någonting tror du? Kan det vara så? Men jag, för det måste ju vara så att några. Journalister förstår någonting av det de skriver. I verkligheten alltså. Mm. Ja, ja. ja, man vet ju inte. Man vet ju inte faktiskt. Och Adoptionscentrum, inga nya adoptioner från Sydkorea i Dagens Nyheter. Ja. Som sagt, det där är ju tragiskt alltså. Adoptionscentrum drar tillbaka sina ansökan om att fortsätta förmedla adoption från Sydkorea. Och det här sker alltså 70 år efter den svenska adoptionen från landet la grunden för den internationella Adoptionsrörelse. Man skulle nästan kunna säga adoptionshandel. Det kostar ju pengar. Mm. Det var ju det här just. Mm. Så märkligt. Mm. Medborgarskap, ja. Mm. Hur gör man med de där små barnen då? Ska de bli medborgare eller? Ska de inte det? Mm. Det finns många sätt att se på olika saker faktiskt. Det gör det ju. Det måste man ju säga. Ja, och oegentligheterna är naturligtvis en... Ja. De saknas inte helt enkelt och... Ja. Man sålde barn hej vad det gick. Och ja, som sagt, vi har en statsminister från den firman helt enkelt. Ja. Undrar om det är menat att folk ska liksom... Ja. Och Finland stänger då den sista gränsövergången. Raja Joseppi mot Ryssland. Mm. Blir det krig? Varför skulle det bli krig? Ja, varför skulle det bli krig? Är ni oförskämd? Mm, det går runt, runt. Och hur såg strukturerna ut då? Nu när det börjar bli lite bankkrisdags? Hur såg de här strukturerna ut vid finanskrisen 2008-2009? Jag plockade fram en massa bilder på i kartor där. som man står. Om man tittar på de här strukturerna, hur såg ut med F? finansiering, man tittar på Investors sammansättning, bolag och så vidare i allt det här. Man tittar på Clinton Foundation och så vidare. vad är de delaktiga någonstans? Och så ser man ju att om man tittar på de här mccarthy och inte förstår det här, då vet inte jag riktigt. Det är i alla fall optik till klara bilder alltså. Och det är då noga räknat 15 stycken bilder och eftersom det är samma namn på Nästan hela tiden. Så det... Ja, det är ju som det är faktiskt. Mm. Och ja, det här med macket i kartorna det är klart att, att de försvann. Det går ju inte att ha det där. Då får man aldrig någon ge något genomslag på bredden i det här. Det är omöjligt. Folk kommer inte sätta sig med den här typen av. Det är för svårt. Det är för mycket. Det måste till en tillställning som den vi nu befinner oss i. Det är bara så helt enkelt. Och kinesisk skuggbank nära konkurs. Ja, det handlar om derivatmarknaden alltså. Mm. Skuggbanksystemet uppfann av uppfunnet av Blythe Masters på Morgan Stanley. Mm. Ja, en mycket speciell människa. Ja, och vårdkonsultens monsterlön 117 miljoner på Karolinska där. Mm. Stefan Larsson. Mm. Som sagt, det började med och Ja och eh, Finansinspektionen ska undersöka Nasdaq. Mm. Jag vet inte vad man ska säga. Alltså. Mm. Det är lite som det är. Alltså. Och, rysk kärnkraftbolag tror jag, tog notan för kyrka i Västerås och expert för hybridhot. På Bränslegatan är de naturligtvis förtvivlade. Alltså. Eller så har de vant sig för ja, hur länge sedan som helst. Och Stockholms amfibiekår alltså, tar över ansvaret för marinhamnen i Härnösand. Så nu är örlogsbasen väldigt lång här alltså. Ja. Mm. Jag undrar ja. Det visste vi i och för sig så alltså. Mm. Och marinkåren. Samarbetar med svenska marinen eller Amfibiekåren då. Mm. Och Donald Trump. Ja. Och marinkårens sfär. Semper Fidelis. Hur blir det här egentligen? Det var intressant. Mm. Konstigt. Det måste jag säga att jag tycker. Ja, kanske inte så konstigt. Jaha och eh, mm, ja. Nordkoreas jätteskuld till Sverige. För tusen Volvobilar. Ja, inte det är det konstigt? Hur kunde det bli Exportkreditnämnden? Skyddsmakt. Jag vet inte. Mm. Ja, vildsvinen springande framför Lars bil då. I Jämtland? Mm. Ja, som sagt. Misstänkt insider fick jobba i hamnen trots mängder av kontakter i undervärlden. Konstigt. Ja. Men man kan lita på tullen nu numera då? Det kan man nog faktiskt i alla fall göra i större omfattning eller utsträckning än det tidigare. Det är helt säkert. De har ju fått lite ledarskapsutbildningar under ett antal år tidigare och det gav ju resultat. Och vem vet, Åklagarmyndigheten kanske också gör samma uppryckning. Och... Men det är inte de enda myndigheterna som finns som behöver det, tror jag. Nej. De behöver lära sig att det är i motgång som ledare kliver, kliver fram helt enkelt. Så kan man säga. Mm... Och eh, ett nytt militärt samarbetsavtal som sagt Jag väntas klubbas under regeringens sammanträde på torsdag imorgon. Alltså, enligt uppgifter i Ekot i Sverige. Och då sitter vi ju där avtalet, Defense Cooperation Agre Agreement, syftar till att Sverige lättare och snabbare ska kunna ta emot amerikanskt militärt stöd. Det innebär att USA får tillgång till ett antal svenska militärbaser och kan lagra försvarsmaterialer. här. Förhandlingarna har pågått mellan länderna sedan i januari i Rhodesihamn i början av november. Mm. Ja, men det blir väl praktiskt. Det kan man tänka sig faktiskt, att det blir väldigt praktiskt. Och Volvo vill säga upp 400 medarbetare i och 400 konsulter. Det låter ju väldigt billigt alltså. Ja, och ordförande för representanthusets underrättelsetjänstkommitté uppger att man troligen inte kommer godkänna mer vapenstöd till Ukraina och Israel i år. Ja, det verkar ju jobbigt. Och sen på tal om det här med religion så vill jag ha sagt det också att jag ger inte så mycket för kristendomen heller i den meningen att det, det finns många saker som är bra i Bibeln. Men jag, det här med nitianska nissi, trosbekännelsen och Athanasius förehavanden jag menar, ingen kan slå i mig att Atanasius var något annat än filosofiskt materialistiskt lagd. Det finns liksom inte på en karta. Det var ju han själv som införde det här med heliga trefaldigheten, heliga anden och så vidare. Det var han som gjorde Jesus till något annat än en vanlig människa. Som Marius hävdade att var fallet. Ja. Alla sådana här otydligheter, de där grejerna i början, jag tror, så och sådana här. Det är ju liksom rena... Det är, inte, det är inte kristendomens grund alltså, i den meningen. Nej, jag börja där. Han var alltså biskop i alla fall. han blev alltså landsförvisad fem gånger. Det här är en riktig maktspelare alltså. Han är värre än den där Asterix och Obelix, den där Ja. Så där alltså. Mm. Ja. Jag vet inte. Konstigt alltså. Mm. Djävulsbibeln. Mm. Som sagt. Ja, det, det är speciellt alltså. Det får man nog fan säga alltså. Stor cyberattack mot Svenska kyrkan, inte det är konstigt? Mm. På TV. Historien om Danmark blev historien om Sverige. Mm. Det kanske funnits gemensamma beröringspunkter som vi inte ville, att man inte ville skulle komma i ljuset av verkligheten. Tror ni det? Ja. Jag vet inte. Men konstigt i alla fall. Inbrott på barn och ungdomspsykiatrin i Östersund. Varför känns det som att det är. liksom jättemycket med det där på gång? Ja, jag kan inte hjälpa det. Så jag tycker det är. Fantastiskt Mer, Tycker jag. Ja, kära ni. Med det så kan vi väl säga att vi har kommit så här långt den här veckan. Mm. Och det är lite så med det som jag har gått igenom idag. Det är flera saker om det här som man faktiskt måste ta tag i, i den meningen. Det är jätteroligt att se alla som har förstått det här med ekonomin och det valutafinansiella systemet, det där dysfunktionaliteten och allt det här. Jättebra, verkligen jättebra. Men det är liksom inte hela grejen. Det är det inte. Man måste... birds eye and view. Lyft blicken alltså. Det är viktigt. Och med det, kära vänner, så vill jag önska er en alldeles fantastiskt trevlig piglördag och hoppas det blir lite dans bort i vägen på natten. så hörs vi senast på fredag. Trevlig kväll på er.